God afton mina damer och herrar och välkomna till den svenska finalen utav Eurovisionens slagertävling. Vi har en stor publik att välkomna här ikväll. Först publiken på Cirkus, våra tv-tittare i väster, de norska tv-tittarna, i söder de danska tv-tittarna och våra radiolyssnare. Det är i första hand en meloditävlan det här. Och för att melodierna må rätt bedömas så har vi en jury i Luleå, en jury i Göteborg, en i Malmö och en här i Stockholm. Men för att ni mera ska få veta om hur tävlingen går till och vad som ska hända här ikväll så ber jag att få överlämna ordet till Tore Erling. Varsågod, Tore. Ja, mina damer och herrar, kvällens utsändning är alltså slutet på den svenska slager. Tävlingen, den som pågått i radio under hösten. När tävlingstiden utgick för manuskriptens insändande så hade kommit in cirka 1100 manuskript och idag är vi nere i 4 stycken. Och de ska alltså bedömas så att den segrande melodin ska representera Sverige i Eurovisionens final i London den 29 mars. Men för att understryka att det verkligen är en meloditävlan så sjungs varje melodi 2 gånger. Vi har 4 solister till hjälp. Det är Inge Berggren, det är Mona Grein, det är Britt Damberg och Östen Warnerbring. Det är en orkester som sitter kring mig och Göte Willemsons kvartett. Vem som presenterat vad, det talar Jeanette von Heidestam om för er. Den första melodin som vi får höra, den heter Nancy Nancy. Den är komponerad utav signaturen Bröderna Berg. Det är Britt Damberg som sjunger den och Tore Erlings orkester som spelar. Varsågod. Vi är tillsammans varviga dag, Nancy och jag, här i vår stad. Jag hade trott vi var lika som bär, men har nu sett hur det är. Det är bara Nancy, Nancy som är född till skön glamour. Och varenda pojke, pojke stannar upp och bara glor. Vad är det med Nancy, Nancy? Vad är det för särskilt sig? Någon kan väl svara, eller så förklara, vad är det för fel på mig? Ingen hörs vissla när jag går förbi, det ska förbli en utopi. Men var gång Nancy sitt leende strör, startar det genast en kör. Det är bara Nancy, Nancy, hela, hela långa dag. Och varenda kille, kille brinner som en het vulkan. Vad är det med Nancy, Nancy? Vad är det för särskilt sig? Någon kan väl svara, eller så förklara, vad är det för fel på mig? Nästa melodi är insänd utav signaturerna Tim och Tom. Den heter Alla andra får varandra. Det är Inger Berggren som sjunger till Göte Wilhelmssons kvartett. Bara, bara du och jag måste skilda gå var dag när alla andra får varandra. Varför drabbas just vi två när alla andra får varann? Om du blott vågade fria skulle jag nog ge mitt ja. Men lyckan får vänta tills du repat mod en dag. Jag på bröllop brukar gå, men får sitta och se på när alla andra får varann.
sen gick det som en dans. Om man kunde fria som förut för korrespondens. Käraste, en vacker dag, kanske också du och jag, som alla andra får vara. Alexander heter den följande melodin. Den är insänd utav signaturen Axel Andersson. Det är Mona Grain som sjunger den till Tore Erlings orkester. Dämpa dina känslor några grader, kära du. På ditt frieri kan jag nog inte svara nu. Du får vänta mammas bulletin, fast du är så het som en kamin. Du får inte be mig svara med detsamma. Kom ihåg att jag är bara 17 år. Därför måste jag gå hem och fråga mamma. Alexander, Alexander, om jag får. Om du vill så får du följa mig till grinden. Men av kyssar blir det ingenting ikväll. Det får räcka med en liten puss på kinden. Alexander, Alexander, var nu snäll. Att övertala mamma, det blir nog väldigt svårt. Nej, stopp där med detsamma. Du håller mig för hårt. Jag är bara en stollig liten jänta. Och din kaka, den har ännu inga hår. Så det där med äktenskap, det bör nog vänta. Alexander, Alexander, några år. Signaturen Kanske har sänt in en melodi som heter Underbar så underbar. Den sjungs utav Östen Warnerbring till Göte Wilhelmssons kvartett. Någonting har hänt mig och någonting där som jag inte känner igen. Alla jag frågar de säger sånt där går över med tiden min vän. Tänk om jag har blivit kär. Jag har aldrig känt det så här. Underbar, så underbar, så under, underbar. Kärleken kom så berusande, så tjusande, så vild och så brusande. Underbar, så underbar, så under, underbar. Jublande, sjungande, gungande på molnen fram jag far. Nu är jag kär,
och jag vet att kärleken är underbar. Underbar, så underbar, så underbar. Jublande, sjungande, gungande, på molnen fram jag far. Nu är jag kär och jag vet att kärleken är underbar. Nu ska vi byta solister och orkester. Den här gången kommer Nancy att sjungas utav Mona Grain till Göte Willemsons kvartett. Vi är tillsammans variga dag, Nancy och jag, här i vår stad. Jag hade trott vi var lika som bär, men har ni sett hur det är? Det är bara Nancy som är född i skön glamour. Och varenda pojke stannar upp och bara glor. Vad är det med Nancy, vad är det för särskilt sig? Någon kan väl svara eller så förklara, vad är det för fel på mig? Förbli en utopi. Men var gång Nancy sitt leende strör, startade genast en kör. Det är bara Nancy hela långa dagen. Och varenda kille brinner som en het vulkan. Vad är det med Nancy, vad är det för särskilt sig? Kan väl svara eller så förklara, vad är det för fel på mig? Nu får vi höra Alla andra får varann igen. Den här gången sjungs den utav Östen Warnerbring och till Tore Erlings orkester. Bara du och jag måste skilda gå var dag, men alla andra får varann. Varför ska det vara så? Varför drabbas just vi två när alla andra får varann? Jag blott vågade fria, skulle du nog ge ditt ja. Men lyckan får vänta tills jag repat mod en dag. Jag på bröllop brukar gå, men får sitta och se på när alla andra får varann. Thank you.
sida kunde det ordnas, och sen gick det som en dans. Om man kunde fria liksom förr per korrespondens. Käresta, en vacker dag kanske också du och jag, som alla andra, får vara. Nu får vi höra mer om Alexander. Det är Britt Damberg som sjunger till Göte Wilhelmssons kvartett. Dämpa dina känslor några grader, kära du. På ditt frieri kan jag nog inte svara nu. Du får vänta mammas bulletin. Fast du är så het som en kamin, du får inte be mig svara med detsamma. Kom ihåg att jag är bara 17 år. Därför måste jag gå hem och fråga mamma. Alexander, Alexander, om jag får. Om du vill så får du följa mig till grinden, men av kyssar blir det ingenting ikväll. Det kan räcka med en liten puss på kinden. Alexander, Alexander, var nu snäll. Att övertala mamma, det blir nog ganska svårt. Nej, stopp där med detsamma, du håller mig för hård. Jag är bara en stollig liten jänta, och din haka, den har ännu inga hår. Så det där med äktenskap, det bör nog vänta. Alexander, Alexander, några år. Tala mamma, det blir nog ganska svårt. Nej, stopp där med detsamma, du håller mig för hårt. Jag är bara en stollig liten jänta, och din haka, den har ännu inga hår. Så det där med äktenskap, det bör nog vänta. Alexander, Alexander, några år. Nu ber vi Tore Erlings orkester spela Underbar så underbar igen, och så får vi höra Inger Berggren sjunga. Någonting har hänt mig, och någonting det är som jag inte känner igen. Alla jag frågar, med tiden, min vän. Tänk om jag har blivit kär. Jag har aldrig känt mig så här. Underbar, så underbar, så underbar. Så berusande, så tjusande, så vild och så brusande. Underbar, så underbar, så under, underbar. Jublande, sjungande, gungande.
nu har vi lyssnat till de här fyra melodierna två gånger. Då ska vi ge lite tid åt jurymedlemmarna i de olika städerna att slå sina kloka huvuden ihop och rätt bedöma dem. Och under tiden ska vi lyssna till en evergreen, Over the Rainbow, ovan regnbågen, och till den dansar Kari Sylvan. Thank you.
dansen dansades. Så har det som ni ser kommit in lite siffror ifrån Göteborg och ifrån Luleå. Alltså underbar, så underbar poängsattes i Göteborg med 10 poäng. Nancy Nancy med 12 poäng. Alla andra får varann med 20 poäng. Och Alexander med 11 poäng. I Luleå poängsattes underbar, så underbar med 23 poäng. Nancy Nancy fick 13 poäng. Alla andra får varann med 30 poäng. Och Alexander med 18 poäng. Medan vi nu väntar på att de övriga siffrorna, alltså från Stockholm och Malmö, ska komma in, så ska vi be Tore Erling spela ett potpurri på de schlagers som redan vunnit pris. Och till det har Willy Sandberg komponerat två danser. Den ena heter Vals på småtimmarna och den andra Iskallt. Thank you.
Siffrorna har kommit in ifrån Stockholmsjuryn och ifrån Malmöjuryn. I Stockholm så bedömdes melodin underbar så underbar med 18 poäng. Nancy Nancy fick 10 poäng. Alla andra får varann med 16 poäng och Alexander med 14 poäng. I Malmö bedömdes underbar så underbar med 25 poäng. Nancy Nancy fick 21 poäng. Alla andra får varann 19 poäng och Alexander 24 poäng. Alltså resultatet blir för underbar så underbar 76 poäng. Nancy Nancy fick 56 poäng som slutresultat. Alla andra får varann 85 poäng och Alexander 67 poäng. Med detta betyder alltså att alla andra får varann har vunnit med 85 poäng. Och vi vet Tora Erling spela. Jag har här fyra kuvert och i dem kommer att stå alltså de rätta namnen på kompositörerna till först och främst segermelodin, alltså alla andra får varann. Signaturen Tim och Tom, och det öppnar jag alltså nu. Det är mycket svårt, men det ska gå. Jag vet hur svårt det är. Det är Åke Gerhard och Ulf Kjellqvist. Och nu ber vi alltså Tor Erling att först spela den segrande melodin. Alla andra får varann. Mm.
vara bara du och jag. Måste skilda gå var dag, men alla andra får varann. Varför ska det vara så? Varför drabbas just vi två, när alla andra får varann? Kan hända kunde det ordnas, och sen gick det som en dans. Om man kunde fria, liksom förr, per korrespondens. Käresta, en vacker dag, kanske också du och jag, som alla andra får vara. Vi vill också meddela de rätta namnen på de övriga kompositörerna. Alltså Underbar, så underbar. Den var komponerad utav, det var signaturen kanske, Per Lindqvist. Alexander med signaturen Axel Andersson. Det var Åke Gerhard som hade komponerat den. Och Nancy Nancy, signaturen Bröderna Berg, var komponerad utav Åke Gerhard och Sune Borg. Ja, nu har vi inte mera att bjuda på här ikväll. Vi ber att få tacka våra danska tv-tittare, våra norska tv-tittare, och så tackar vi oss för oss härifrån Cirkus.